Hej och välkommen alla tittare till min videorecension om filmen Tillbaka till framtiden, del 2. Den hade premiär 1989 och regisserad av Robert Zemeckis. Det är en fortsättning och inleds med slutscenerna från förra filmen. Emmett Brown, spelad av Christopher Lloyd, anländer när Marty McFly, spelad av Michael J. Fox, träffar sin flickvän Jennifer Parker, spelad av Elizabeth Shue. Emmett vill att Marty följer med och tar med sig Jennifer och reser till år 2015. Orsaken är för att Martys framtida son kommer att hamna i fängelse och Emmett vill förhindra det. Marty lyckas förhindra händelsen så att en ledare för ett gäng hamnar i fängelse istället för hans son. Senare bestämmer Marty att köpa en tidning som innehåller olika sportresultat. Emmett upptäcker sedan tidningen och vägrar att ha med sig eftersom han inte vill att Marty använder den för vinstsyften. Under tiden har Biff Tannen från 2015, spelad av Thomas Wilson, upptäckt allt. När Emmett och Marty letar efter Jennifer i en bostad reser Biff i tidsmaskinen till 1955 och ger sporttidningen till sitt andra jag från 1955. När Emmett och Marty till slut hittat Jennifer och reser tillbaka 1985 upptäcker Marty att allt ser annorlunda ut. Det är en alternativ tidslinje av 1985. Där det finns hög brottslighet. Biff Tannen är miljonär och Martys mamma är gift vid Biff. Emmett förklarar för Marty om den alternativa tidslinjen och att Biff från 2015 använde tidsmaskinen medan Emmett och Marty letade efter Jennifer och hittade Biffs brutna käpp. De får senare reda på att Biff Tannen fick sporttidningen 1955 av en gammal man som egentligen är Biff från 2015. Emmett och Marty reser till år 1955 för att ta tillbaka tidningen och förstöra den. Det förvånade mig att det kom en uppföljare till filmen Tillbaka till framtiden. Det var fascinerande hur filmskaparna tänkte hur 2015 skulle se ut när filmen kom 1989. Året 2015 som vi lever blev inte som hade tänkt. Det finns än så länge inga flygande bilar eller jackor som efter att ha blivit våt självtorkar sig snabbt. Men vi har platt tv och videosamtal som kom åren efter filmen hade premiär. Annat som man trodde är kläder skulle se ut. Telefonkioskar numera nästan försvunnit eftersom folk använder mobiltelefoner. Och det finns fortfarande advokater. Det som var intressant med filmen är den alternativa tidslinjen med att Biff Tannen utnyttjar tidsmaskinen. En annan intressant med filmen är att när Marty och Emmett reser till 1955 får man se händelserna i förra filmen, fast ur ett annat perspektiv. Det är en bra uppföljare som är mycket sevärd. En liten kul detalj att nämna är i scenen där Marty går på kaféet där Martys son ska vara på plats. Det finns två barn som spelar arkadspelet Wild Gunman. En av dem spelas av Elijah Wood som gjorde filmdebut och blev senare berömd för rollen som Frodo i Saga om ringen-filmerna. Tillbaka till framtiden, del 2, får betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången och fler videosessioner kan ni hitta på min YouTube-kanal.